Daniel Boverud gjorde hela 10 mål när hans Hammarby skrällde och besegrade seriesegraren Sävehof med 10 bollar senast. Ikväll har Göteborgslaget chans till revansch när slutspelsserien vänder. Ja, det var ett Hammarby med starkt självförtroende som anlände hit till Partille Bohallen tidigare ikväll för returmötet med Sävehof. Hjärtligt välkomna ska ni vara till oss här i TV4 Sport. Ja, det blev alltså 34-24 när Hammarby besegrade seriesegraren Sävehof i söndag. Så då undrar man ju lite, Rustan Lundbäck, vad var det som hände? Ja, det var ett väldigt stillastående Sävehof. Mycket, mycket mer taggat och rörligt Hammarby som spelar med kniven på strupen, gissar jag. Sista chansen kanske. Viktigt för dem att vinna. Alltså, som sagt, vi var stillastående och hamnade i underläge, blev stressade, kom efter, skapade mer stress. Vi gjorde en dålig match helt enkelt. Vad gör ni för att förhindra att samma sak sker idag? Ja, det är lite svårt, men nu finns ju revanschlustan. Jag hoppas att det var en bra veckaklocka och att det inte blir tvärtom, att det blir något som skapar oro. Så vi får se början. Jag hoppas vi får en bra start då. Men sen också ännu mer man gått in och varit mer struktur, mer noggrant, ännu tydligare rollfördelning till den här matchen för att hjälpa killarna att få lite trygghet. Och det hoppas jag ska vara bra knep. Tack så mycket, Rustan. Stefan, Rustan sa innan vi drog igång sändningen här att man inte var van att förlora. Hammarby som skrällde nu och vann så pass stort som man gjorde. Har man chans att göra det igen? Ja, hade du frågat mig innan den här matchen hade jag sagt nej. Man har egentligen ingen chans. Tunnare trupp och man har inte alls samma tyngd i spelet. Men en sån här match sätter sig i huvudet negativt hos Sävehof-spelarna och väldigt, väldigt positivt hos Hammarby-killarna. Så att chansen finns, ja. Återstår att se. Det här drar igång den fjärde omgången som ser ut så här. Sävehof Hammarby börjar om 13 minuter. Malmö Ystad spelar imorgon. Och ni ser i tabellen att Sävehof kan dra ifrån till en semifinalplats i och med en seger ikväll. Men vi tittar också på den andra slutspelsgruppen som är högintressant. Där startade Alingsås med 3 poäng men ligger nu under strecket. Drott har överraskat positivt. Där känns det väldigt jämnt och ovisst. Alingsås mot Drott imorgon och på torsdag Skövde Guif. Ja, och det är så att Hammarby måste vinna ikväll eller mot Ystad på tisdag för att ha chans att nå semifinalen. Och så här går tankarna i Hammarby. Ett skadedrabbat Hammarby inför kvällens match. Ja, vi kommer väl att få se ett revanschsuget Sävehof misstänker efter matchen senast. Och, vi som sagt har bara varit en dags vila här så att, vi får se hur mycket kraft vi har kvar i ryggsäckarna i bagaget här. Så att, vi ska ju självklart försöka stå upp så gott det går och vi har ju fått en hel del självförtroende från matchen senast. Så att, det kommer nog bli en tuff batalj. Lite i vassen, men att det kommer bli en tuff batalj. Ja, det kommer det bli. Jag tror att inledningen av den matchen är av absolut största betydelse. En sån match innan och då känner båda lagen om det kommer bli det här flytet eller om man kommer få en tung resa. Så att inledningen är oerhört viktig. Vad annars är viktigt då? 3 saker som du har tagit ut. Ja, veckaklocka var det här för både Alingsås som fick stryk och det var för Sävehof och hela slutspelserierna lever i allra högsta grad. Det är härligt. Men Sävehof lever med en press på sig nu. Det är första gången man står under riktig press. Man har varit bäst hela säsongen men nu gäller det för Sävehof att visa vad man går för. Och det sista är revansch. Det är vad hela den här hallen och hela Sävehof kokar över då. Frågan är om man kan ta den där revanschen. Ja, det är frågan det. Det vet vi alldeles strax. Vi tar en kort paus ifrån Partille Bohallen. Strax tillbaka.
slutspelshandboll från Partille Bohallen, Sävehof. Kvart entré vi väntar på ska alltså möta Hammarby i den fjärde omgången. Och det blev Hammarby seger senast, mycket, mycket oväntat med tanke på skadorna på Jens Eriksson och framförallt Albin Tingsvall som gjort 148 mål fram till nu, Lövgren. Hur är det möjligt för Hammarby att vinna utan Tingsvall med tanke på hur dominerande han har varit? Ja, svårt förklaret. Jag har ju sett Hammarby ett flertal tillfällen när man har haft mäktiga problem att komma till rätta med sitt spel. Men de har fått lite tid att spela sin. Sen tror jag också att Sävehof hade lite problem mentalt att vara där man skulle vara. Man trodde man var hemma i en semifinal redan och det visade sig inte vara fallet. Vi tittar på hur hemmalaget ställer upp då från start. Med Robert Johansson, Erik Fritsson och Viktor Fridén på 6 meter. Med bröderna Stenbäcken, Jonathan Alexander samt Johan Jakobsson på 9 meter. Och i målet Thomas Forsberg. Stefan, vi måste ju prata lite extra om Erik Fritsson som öser in mål för Sävehof. Och som av vissa, Claes Hellgren bland annat, vår kollega, nämns som en framtida landslagsman. Ja, framförallt är det så att han leder skytteligan, han är most effective player. Landslagsman tror jag inte tyvärr att han kommer bli för hans skull, det tåget har gått. Men det är en erfaren herre och det är någon att luta sig mot för Sävehof-killarna just nu. Och det är en måltjuv utan dess like och fysiken är hans stora hinder tycker jag. Att han inte tar det där sista internationella steget och försvarsmässigt har han lite att jobba på. Men det är en ytterst, ytterst kompetent handbollsspelare. Ja, så här ställer Hammarby upp. Med Nils Pettersson, Fredrik Pettersson och Erik Höglund på 6 meter. Med Daniel Båverud som fick en Lidners knäpp senast med 10 mål. Johan Pilfalk med knäskydd. Har ju knäproblem och spelar inte så mycket anfall i vanliga fall. Jimmy Karlsson, nummer 13. Och i mål, Mikael Åström. Av honom kan man vänta sig lite vad som helst. Han kan stänga igen totalt ibland. Men Fredrik Pettersson, vilken utveckling. 21 år gammal linjespelare också han. Ja, och efter skadorna så är han ensam på den positionen och han gör det mycket bra. Fysiskt stor och stark och han har ett lugn också inne på linjen när man får ta mycket stryk. När det gäller sitt positionsspel tycker jag att han måste försöka använda just den här storleken och inte springa som en mindre linjespelare i luckan utan vara så stor och stark och stå så stor och stark som du är. Ja, det är svårt att säga emot. Stor och stark är han, Fredrik Pettersson. Vi vandrar ner till Karin på innerplan. Precis, på tal om stor och stark, Daniel Båverud. 19 skott senast, 10 stycken mål i mötet med Sävehof i söndags. Har du någon kraft kvar i skottarmen? Ja, det hoppas jag. Vad säger du om kvällens match då? Det kommer bli tufft och det kommer bli jävligt roligt. Vad säger du om era förberedelser som ni har haft? Det har inte blivit så jättemycket vila sen senast. Nej, men det är ju samma för Sävehof så det gäller bara att köra på. Vad kommer bli det som blir avgörande ikväll? Det är nog försvarsspel i båda lagen. Okay. Jag spelar bäst där kommer vinna. Tack så mycket. Så säger Daniel Båverud när det är dags för avkast mellan Sävehof och Hammarby. Domare är Gattas Malki och Marcus Winberg från Örebro. Så ser det ut och det är Hammarby i vitt som börjar med bollen. Jimmy Karlsson, Pilfalk och Båverud. Räddning Forsberg. Ja, jag peggade Hammarby upp direkt då för Båverud för att se om skott procenten skulle hålla i sig. 1-0 till målvakten. Ja, det är en Båverud som måste skjuta i den här uppställningen när man saknar det riktiga skjutet i form av Albin Tingsvall. Och det syns väl direkt på honom att han är stärkt utav förra matchens insats. Skytte finns ju också i Sävehof från Johan Jakobsson bland annat. Här stoppas han av Hammarby-försvaret. Alexander Stenbäcken, Jonathan Stenbäcken och Johan Jakobsson på 9 meter. Johan Jakobsson försöker sticka in bollen till linjen. Kommer kontring istället för Hammarby. Och då räddar Forsberg igen. 2-0 till målvakten. Erik Höglund, lite för lamt upphopp.
och bra höjd för målvakt. Här kommer en ny kontring då. Boverud. Pettersson. Och Hammarby-tränaren Mats Engblom klappar händerna där nere. Liksom stora delar av publik. Pilfalk. Här kommer Boverud igen. Johan Pilfalk. Jimmy Karlsson. Daniel Boverud. Det är bra om man tittar på mål där. Det fanns en stor lucka. Här kommer Boverud igen. Täcks ut till Hammarby boll. Två skott från Boverud. Ett friläge från Höglund. Pilfalk. Långt anfall. In till Fredrik Pettersson. Där har vi matchens första mål. 1-0 Hammarby. Johan Jakobsson, räddning Mikael Åström. Starten viktig. Det var båda tränarna överens om. Ja, starten är självklart viktig. Och det här spelet som Hammarby vill ha. Man vill komma åt de här snabba bollarna och få löpa i sina kontringar. Och sist match så hade man 14 stycken gånger man bröt riktiga passningar från Sebo-killen. Och det har man inte råd med från Sebo-hovs sida idag. Och det är det som Hammarby kan leva på väldigt, väldigt länge i en sån här match. Boverud in till Pettersson som hålls fast. Och så vinner Boverud tillbaka bollen. Ja, där ser man och satsar Pilfalk. Och då är det 2-0 för Hammarby. Ja, det var slaget av Sebo. Här får man tag i bollen och istället för att spela ett kort pass försöker man det här långa passet direkt som då blockas och lite turligt men ändå skickligt gjort får man tillbaka bollen och Pilfalk får ett gratisläge. Mm. Hammarbys laguppställning just nu under kantabild. Tidigare såg man Sävehov som än så länge mållöst i match. Stenbäcken. Det krävs ju en grym försvarsinsats från Hammarby sida för att klara av seriesegrarna Sävehof i Partillebohallen. Det är inte många lag som gör. Varning på Boverud. Samtidigt som det första målet i matchen görs av Alexander Stenberg. När man då glider isär för mycket i försvaret i Hammarby för att täcka det breda läget så är det Stenbäcken som kommer skapa problem genom att han får mycket yta och är han svår att stoppa. Han är oerhört skicklig på att komma runt och använda den öppna ytan som finns kring mittförsvaret. Boverud, Pilfalk. Hammarby får spela med tre högerhänta spelare här i och med skadeläget. In till Fredrik Pettersson. Mycket fint gjort av Pilfalk. Samarbete med Fredrik Pettersson och 3. Alexander Stenbäcken. Och så reducerat från kanten av Robert Johansson. Kändes inte som om Hammarby hann komma i ordning med försvarsspelet där. Enkelt mål av Sävehof fram till reducering 2-3. Daniel Boverud, Johan Pilfalk, Jimmy Karlsson. Boverud igen. Missar även sitt tredje skott. Det är dåliga nyheter för Bayern det. Måste ha någon som sätter lite press när det gäller skyttet för att få ut Sävehof-spelarna. Alexander Stenbäcken, dålig vinkel. Inga problem för Åström. Självklart är det så att man önskar sig från Hammarbyhåll att Boverud skott ska ge bättre utdelning. Men samtidigt är det nu viktigt i den här uppställningen att han vågar fortsätta skjuta och att Sävehof-försvaret måste komma ut i det lilla steget. På så sätt så låter man de andra spelarna få större luckor också. Så att våga fortsätta, det är en styrka i sig som 9-metare när man missar. Thomas Forsberg kommer ut i ansiktet nästan på Fredrik Pettersson.
Ja, men framförallt innan där så är det då Sävehof-försvaret som kommer ut på skotthotet från Borgvik och skapar det här läget då för Fredrik Pettersson. Viktig räddning för Sävehof. Andra frilägesräddningen om man säger så för Forsberg som ser den där bollen ta i ribban. Det ska vara Sävehof-boll. Räddning Åström. Som börjat matchen bra, precis som Thomas Forsberg. Och ännu ingen Fritzson på plan. Niklas Barud som spelar. Framåt på linjen för Sävehof. Stopp i mål. Faktiskt, Hampus Elgan, 19 år. Johan Jakobsson och ny räddning från Åström. Kommer Hammarby igen, Jimmy Karlsson. Frikast för Hammarby och Fredrik Pettersson. Han undrade Staffan Olsson hur mycket energi det fanns kvar i ryggsäckarna. Bara en dags vila här för spelarna. Och Hammarby har inte ens fullt lag på grund av alla skador. Det är inga juniorer att slänga in heller för de är upptagna med annat matchande. Energi finns det helt klart kvar i laget. Efter en sån vinst så vill jag inte säga att man blir av med energi utan man snarare tankar energi och man är... Ser man också inledningen av matchen, inte bara utav Hammarby utan även från Sävehof, att man är villig att springa och man är villig att jobba jättemycket för den här matchen. Och då tror jag inte det kommer vara problem med energin. Här är Jonathan Stenbäcken, det är ett ganska smart inspel. Men Fritzson på position nu, ramlar omkull där inne och får frikast. Ja, det var en kul lagerfint igen. Inte väl enkelt kanske. Alexander Stenbäcken traskar igenom. Får man det här läget när man jobbar då med det breda läget av Tobias Albrektsson. Och återigen glider man isär som i förra målet från Stenbäcken. Och han utnyttjar den här luckan återigen. Och där måste man täppa till försvaret. Eller så kommer Stenbäcken ha en av sina bättre matcher. Fortsatt spel här för nummer 6, Hampus Elgan. Boverud vilar. Jimmy Karlsson. Pilfall. Oj då. 2 minuter. Det kändes lite tufft det. Det var stor mot liten där. Ja, Hampus Elgan som verkligen går för det och väger nog lite i den kampen. Och jag tycker det är en tuff utvisning man åker på här från Sävehofs sida. Men en härlig vilja utav Elgan i det läget. Ja, Jonathan Stenbäcken, en av de tyngre pjäserna på plan, får sätta sig och vila. Och då är det 6-5 för Hammarby. Och då är Boverud inne igen. Jimmy Karlsson, här kommer Boverud in till Pilfalk. Bra spelat, 5-3. Ja, det är bra spelat. Här går man inte för mycket på första läget i det formen av Boverud. Utan han är mycket medveten om det här att han får ett dubbelblock. Och då vet han att det kommer finnas en kille fri. Och i det här fallet var det Pilfalk som hade tagit ny position på linjen. På rätt sida spelaren och på så sätt gjorde ett spelval möjligt. Tobias Albrektsson. Utmanar Boverud. Får frikast med sig. Punktmarkering av Johan Jakobsson. Albrektsson. Ja, nu får väl domarna snart varna för passivt spel. Det blir inte så, det blir mål istället. Albrektsson gör målet. Efter en liten knuff från Jimmy Karlsson. 5-4. Ja,
det gör han. Det är lite av den oredan man kan råka ut när man går ut och tar punkt och man byter positioner och man inte riktigt klarar av att lämna över och hålla sina positioner i försvaret, och det utnyttjar Sebo. Här kommer Bovrud igen. Då missar igen. Ja, nu ser man nästan att han redan här innan har bestämt sig för att ta det här skottet istället för att han gör som vid förra anfallet där man har lite mer lugn och är medveten om att man är i övertal 6 mot 5 och då måste någon spelare stå fri. Viktor Fridén. Och så är det Albrektsson. Berggren. Och frikast. Albrektsson, Emil Berggren, Viktor Fridén. Skott i mål. Från nummer 29, Emil Berggren. Då är Sävehof fulltaligt och vinner utvisningsperioden med 2-1. Fem lika. Med hand på Sälgan igen. Johan Pilfall. Fastnar på Jakobsson. Jimmy Karlsson. Hand på Sälgan. Flyger. Täcks av Jakobsson. Mycket bra tillbaka springsen av Hammarbylaget. Som kommer i en ny våg. Jimmy Karlsson. Ja, det är andra gången som Sävehof gör ett bra försvarsspel och får tag i bollen men sen skabblar bort den i uppspelet. Och här kan man ta betydligt bättre tid på sig. Man har övertag och kan spela upp bollen och springa ifrån Hammarbyförsvaret. Och chansar man samtidigt som det är ett bra, mycket bra hemspring utav Hammarbyförsvaret. Ja, Nils Pettersson, kantspelaren. Han är inne i bollbanan där. Jonathan Stenbäcken. Alexander Stenbäcken och så är det Albrektsson. Och så är det genombrott från Alexander Stenbäcken, men skottet går utanför. Ja, Bovrud får bara spela försvar här. Mindre lyckad start offensivt. Men det är ofta så med skyttar. Sätter de inte dit någon av de fyra första, då blir det ofta bänken. Hampus Elgan. Johan Pilfall, som inte är ett stort skyttehot utifrån eftersom han har problem med en menisk. Och ni ser hur hårt bandagerad han är på vänsterbenet. En av alla de som drabbats av den här knäskadeepidemin i Hammarby. Kontringsläge Sävehof, stolpträff Robert Johansson. Tur för Bayern som leder med 6-5. Ja, för att komma tillbaka till Pilfalk. Den positionen han spelar som höger nia och där man är höger den skapar inte speciellt mycket skyttealternativ, utan uppgiften är att dra isär spelet och få sin motståndare så bred som möjligt i banan och då öppna upp för lite andra lägen och möjligtvis spela lite mer och med linjespelare. Men i annat fall är det en helt annan uppgift där de har ett skyttehot från vänstern på den positionen. Ja. Hammarby lite grann som en halv test, men de hänger bra med ändå mot Sävehof som kommer i en ny kontring här, Robert Johansson. Den där bollen studsade lite galet för kantspringaren. Hampus Elgan, vågar han? Ja, han går rakt in i Alexander Stenbäck. Jag måste säga vad man vill, men det är härliga satsningar Hampus Elgan ställer upp med. Det är ingenting att be för och ingen rädsla överhuvudtaget att man får ta den här rollen han har fått nu när Bovrud inte har haft en lyckad inledning. Han igen, nummer 6 i Hammarby. Tappar fotfästet. Jimmy Karlsson. Långt anfall här. Nära stegfel på Elgan. Elgan igen. Karlsson ut på kanten. Och det blir en lobbyribban. Från Martin Dolk. Stegfel. Kontring Hammarby. Erik Höglund för andra gången mot Forsberg. Den här gången går det bättre.
Pålitlig målskytt i vanliga fall. Hammarbys nummer 21, Erik Höglund. 7-5. Tendensen att se oss är vår. Helt klart att det är lite mycket tekniska fel och slarv. Det har man inte varit van att se Sävehof under den här säsongen, utan lite tagna kanske då av stundens allvar och känner av att man hade en match innan där man slänger bort precis som här och inte jobbat igenom situationen, utan spelar för att bollen helt enkelt ska spelas in utan att titta på läget innan, och det måste man få bort ifrån Sävehof. Hammarby har inne sin yngste spelare nu, född 1992, börjar nummer 10, Josef Pujol. En av dina favoriter. Ja, verkligen. Och det, ska se om vi får honom i man-man-situationer där han speedar upp sig också. Enkelt mål för Jonathan Stenbäcken. Hans första i matchen. –18-årige Pujol lämnar boll till 19-åringen här på Sälgan, Johan Pinfalk. Och så kommer Pujol. Sälgan, inspelet var ämnat för Fredrik Pettersson. Stenbäcken, kontringspass, bra. Nej, den blev inte bra. Johansson fick aldrig tag i den där bollen. Nej, passningskvaliteten var väl inte den allra bästa. Och hemspringet av Hammarby är inte det bästa heller, så det finns mycket att göra i andra fas och första fas för Sävehofs del, men då krävs det att passningskvaliteten är bättre än så där. Tanken var god, men precisionen var dålig. Så är det. Elgan. Pujol. Bilfalk. Rädda Forsberg. Sävehofspelarna tog bollen innanför, då får Hammarby fortsätta anfalla. Både Pujol och Elgan hade stuckit på byte där. Nu fick de springa in igen. Har de säkert ingenting emot. Pilfalk, han på Elgan. Stoppas resolut av den tidigare utvisade Stenbäck. Ja, men Stenbäck är ett bra försvarsspel. Går fullt på kroppen och visar att här kommer ingen komma förbi utan att det kostar rejält med stryk i alla fall. Och på så sätt sätter man sig respekt i försvaret. Det är bra försvarsarbete. Ett underskott ifrån Pujol går igenom försvarsmuren men inte förbi Forsberg. Däremot så gör Hampus Elgan sitt andra mål. Ja, det gör han. Han går precis mitt emellan två och tre försvararen. Får hjälp i det här fallet av Fredrik Pettersson som då står i en mycket bra spärr också. Och då blir det lite oroligt. Vem ska gå ut och vem ska ta blocket snett bakom? Och det utnyttjar han på Sälgan riktigt, riktigt fint. Ja. Nytt förlorat Sävehofsanfall på det. Domarna blåser offensiv foul. Och Sävehof har på snart 20 minuter bara gjort 6 mål på hemmaplan mot Hammarby. Daniel Boverud. Vilar man Pinfalk, Boverud, lite kort spelavstånd mellan Elgan och Boverud och Hammarby får börja om igen. Boverud missar skott för femte gången, nu är handen uppe, nu måste Bayern avsluta. Och då skjuter Elgan i mål! Vad är det som händer? 19-åringen Hampus Elgan, 3 mål nu och 9-6. Och lite obehagligt för Sävehof att det är Hampus Elgan. Han har man inte riktigt kartlagt på det sättet. Jag är säker på att skottbilden har inte Forsberg i målet heller helt koll på när det är en sån oprövad kort som går in och får en sån utdelning som man har så här långt. Ja, det är en junior som inte ens har ett eget nummer i spelarkalendern som kliver in här och gör 3 mål i första halvlek mot seriesegrarna. Och ytterligare ett tekniskt fel utav Sävehof som slänger bort det med ett studsningsspelsförsök utan att man har jobbat igenom och fått linjespelaren på rätt ställe. Boverud, Elgan. Pujol. Lugnt och metodiskt. Pujol försöker sig på genombrott. Ja, där var det ju tvärstängt. Bara bussigt av domarna och ge tillbaks bollen. Frikast Hammarby. Josef Pujol. Kommer Elgan igen och så skjuter han igen och räddar Forsberg.
Det var ett tag sedan, men nu fick vi en ny räddning på Sävehof-målvakten. Missat inspel igen, bollen tar i ansiktet på Erik Höglund och går tillbaka till Sävehof. Det var tur för de svartklädda det. Fritzson får inte röra bollen där inne. Nej, det tror jag han. Inte helt nöjd med inledningen av den här matchen. Och här är Alexander Stenbäcken som avslutar. Nu fick Fritzson röra bollen. Något tursamt studsar bollen ut till Erik Fritzson. Och då är det mål. 9-7. Frågan är om det där är tur. Man vet att Erik Fritzson gör en 3-4 sådana mål varje match. Någonstans har man detta. Och Erik Fritzson har det verkligen. Han är måltjuv av högsta och bästa kaliber. Ja, han hade lite hjälp där av att Hammarby-spelarna stack på kontring. I och för sig. Det hade han i alla fall, ja. Men säkert avslut när han väl fick chansen. Och ingen är förvånad över att Frank Löke kopian Fritzson gör det där målet. Här är Fredrik Pettersson. Ska vi jämföra honom med Vårig kanske? Ja. Stor och stark, fångar bollen med en hand och sätter dit bollen till 10-7. Jonathan Stenbäcken, en liten fint och så inspel till Fritzson. Mycket bra spelat av Jonathan Stenbäcken, säkert av Erik Fritzson. Här får man då ut försvarare Boverud och som går ut i ett hoppblock. En liten fint så går man vidare för Stenbäcken och då sitter spärren av Erik Fritzson och man får ett mycket snyggt studsinspel. Hampus Elgan, Boverud, felaktig spärr från Fredrik Pettersson. Bestämda visslingar från domaren där, Gattas Malki. Skott, Johan Jakobsson. Landslagsmeriterad visar varför Staffan Olsson tagit ut honom i landslaget. Det var tyst i den bössan ett tag, men nu small det. Johan Jakobsson. Och 10-7 har blivit 10-9. Josef Pjol, Erik Höglund, Daniel Bågerud, Hampus Elgan. Missar Hammarby som haft två tekniska fel i den första halvleken. Kantskott och straffkast. Ja, det blev nog rätt. Erik Jakobsson var på Martin Dolk där. Och Sävehof-spelaren ber om ursäkt. Straffskytt i Hammarby är Erik Höglund. Målvakt i Sävehof. 29-årige Thomas Forsberg. Viktigt läge. 10-9 för Hammarby i slutspelserien blir 11-9 där. Skjuter i första sekvensen. Smack sa det bara. Ja, men det är ett snabbt avslut med en rak arm. Det är svårt. Går man på det läget som målvakt ser helt fullt ut och det är en fin så har man inte en möjlighet sen. Så att, bra utfört straffet av Höglund. Alexander Stenbäcken, Johan Jakobsson. Jonathan Stenbäcken flyger. Han flyger och skjuter över treorna i mittförsvaret. Får lite nedhåll där av Fritzson också. Ja, det får han av Fritzson och Bovel kommer inte med i sidan. Och han använder sin styrka där. Klarar av att hänga länge, hänger förbi försvaret och får då ett mycket, mycket bättre läge att göra mål än Jonathan Stenbäcken. Ja, där finns det kapacitet. Skälan bollen också Stenbäcken och då är Åström ute och pratar med bänken och hinner inte tillbaka i position. Och då blir det ett enkelt mål för Jonathan Stenbäcken. Ja, det blir det och det är Boverud som bättrar på sin negativa statistik i form av ett bortkastad passning och har haft allt annat än en lyckad, om man kan kalla det inledning efter
25 minuter. Ja, det är ju en mycket dålig insats av Bovrut så här långt. Det är ju så där med Lidnerska knäppar att det kan bli en rekyl, och då har det verkligen blivit. Helt plötsligt lite förväntningar på att han ska vara bra, och då är det jobbigare. Känner ansvar, men det har inte funkat alls för nummer 8 i Hammarby. Inte alls. Han är fortfarande nollad i målprotokollet. 10 mål senast. Bovrut igen. Pujol, Elgan. Ja, den lille. Blir avblåst för offensiv foul, och här kommer Sävehov genom Robert Johansson som lobbar. Men det skulle han inte ha gjort, för Åström faller bakåt och tar bollen. Han var med på det där. Ja, det var han, men det är Robert Johansson som inte använder det han verkligen är duktig på, sin spänst och sin långa utväxling och arm, utan här väljer han en tidig lobb, och Åström, rutinerad målvakt, går inte bort sig på sådana enkelheter. 11 lika. Bovrut skjuter igen. Nej, det är makalöst, Stefan. Hur är det möjligt? Hur är det möjligt att sätta 10 av 19? Och då leder Sävehof. Det var 10-7 för Hammarby. Men de där misstagen av Bovrut har varit dyrbara. Erik Jakobsson, 12-11. Ja, då får Bovrut gå och sätta sig igen. Jag tror att han är den som längtar mest efter att den här första halvleken ska ta slut och få komma in och ta lite... Få några välvalda av sina tränare, lite vatten och komma tillbaka och försöka spela bättre i andra halvlek. Ja, undrar om Hammarby har någon mental coach med sig. Det skulle de behöva här. Det där sitter bara i pallet. Daniel Bovrut. Han kan ju skjuta. Pilfalk inne. Hampus Elgan. Forsberg rädda med viss möda. Hemmapubliken tänder till. Det är 12-11. Och här kommer Sävehof igen. Johan Jakobsson, och då räddar Åström fenomenalt. Mycket fin räddning med vänsterbenet. Pilfalk. Nej, kommer inte upp tillräckligt högt. Ny kontring. Robert Johansson. Då blir det 2 minuters utvisning på Josef Pujol. Lite orutinerat. Släpp Johansson istället. Han har inte haft någon bra procent på sina kontringar. Det blev det både mål och utvisning. Ja, det blev det. Och det är, om man vill pressa honom, så allt annat än att försöka köra med ett slag över armen är att rekommendera. Pressa honom med kroppen, med sin snabbhet utåt, skulle få avklara om. Och slaget över armen gör att han kommer lite fel i läget. Och dessutom blir det svårare för målvakten att göra en kvalificerad räddning. Ja, svårt läge för Hammarby nu. Hampus Elgan, Jimmy Karlsson, Johan Pilfalk, Erik Höglund. Karlsson, Elgan. Ja, nu tekniskt fel av Hammarby. Det var linjespelaren som sprang in i målgården. Domarna uppmärksamma. Och den där utvisningen kommer väldigt olyckligt för Hammarby. Höglund får bollen till skänks av Alexander Sten. Man kan väl konstatera, Stefan, att... Allt slarv från hemmalaget här, alla tekniska fel, har ju faktiskt gett Hammarby chansen att göra ett litet tryck i första halvlek. Men de har inte tagit chansen. Nej, det är starkt också på att komma tillbaka när man ligger under med 3 mål. Och så mycket bortkastade bollar och tekniska fel, som du säger. Och det här skyttet då som Bovrud, som har varit till fördel för Sävehof, har väl gjort att man har kommit tillbaka i matchen. Och nu ser matchbilden lite annorlunda ut. Ja, här räddar Mikael Åström ett läge för Fritsson. Han missar inte ofta, men nu blir han överlistad av Hammarbys målvakt som öppnar en lucka och täpper till den. Jag tror Helgren brukar kalla det för tandläkarräddning. Ja, han kallar så många saker med egna namn, så jag kan inte hålla reda på dem. Nej, men där fanns ett hål, men det var igen proppat sen när... läget och skottet kom. Han lurade Fritsson att skjuta där han själv ville. Smart av Hammarby att ta timeout här. Nu kanske de med lite tur kan anfalla halvveken ut. Börs väl något frikast eller något. Yeah.
från mellan treorna. Vi faller ner mellan 2-3. Höglund kommer in. Se till att komma förbi första trean. Hampus tog brett. Är du med? Bara brett nära. Höglund. Med Pettersson, du ligger mellan treorna. Med på inspel, Jimmy mellan treorna. Nej, du drar isär som ett vanligt joggingsdrag. Ja. Höglund kommer in. Är ni med? Allihopa med? Ja. Bra. Så hemåt bara killar. Tjuva hem! Kom igen nu! Instruktionerna från Staffan Olsson är att man ska köra ett spel. Jimmy Karlsson drar isär spelet och låter i det här fallet och Erik Höglund komma in i banan och göra ett skotthot i mitten. Får man ut försvar, trea försvararen, så har man ett släpp, inte linjespelaren. Annars är det Hampus Elgan som kommer mellan ett och två flygandes. Ja, kan vi se om det blir som Hammarby har tänkt sig. Målman frikastet och får då in Erik Pettersson och tiden tickar iväg. Precis som Hammarby önskade. Jimmy Karlsson skjuter själv. Ja, det var väl inte riktigt överenskommet. Men det är slag mot halsen, tycker domarna. Så att vi får en utvisning här på Andreas Ungersson i Sävehof. Ja, det får vi, men bollen är kvar hos Sävehof eftersom det hände efter skottsituationen. Bedömer domarna till, och det ser vi ganska tydligt i den här sekvensen också. Så utvisning och Sävehof-boll. Skottet kom nog lite tidigt sett med Hammarby ögon. Ja, det gjorde det helt klart. Det fanns ingen anledning att ta det i avslutet. Nu får de en chans till här i alla fall. Det är Höglund och det är mål till 13-12. Hinner Sävehof ett avslut till. Och fanns det ingen anledning utav Hammarby att ta det tidigare avslutet, så fanns det ingen anledning att stressa fram det här som resulterar i en passningsfel och ett mål då för Hammarby. Mycket slarv från Sävehof i hemmalaget, men de leder med 13-12 efter den första halvleken. Precis, och intressant då att höra vad de säger om det här, att det är så mycket slarv i den första halvleken. Jag tar mig in i deras omklädningsrum och lyssnar med bland annat Jonathan Stenbäcken som stannar kvar. Ja, det hör du, Karin. Vad bra. Jag väntar på kameramannen här bara, så ska vi in och banda. Jag vet inte var han tog vägen. Han vet att vi ska ner här, va? Det är Niklas som ska ner här med mig, va? Ja. Jag kommer in till er strax. Var är Niklas? Jag kör typ två frågor till Jonathan Stenbäcken och två till Thomas Forsberg då. Tills vi bandar. Eller? Ja.
Funkar det? Ja, visst, jag har varit redo. Vi... Funkar det att vi kör en snabbis? Ja, absolut. Har du svårt att koncentrera dig med? Berätta. Lyssna då. Ja, vi är redo. Vi kör under deras genomgång tydligen. Ja. Välkomna tillbaka. 13-12 står det till hemmalaget. Medan Rustan går igenom vad de ska förändra och förbättra så sätter jag mig bredvid Jonathan Stenbäcken och undrar lite, vad säger du om den start ni har fått? Ja, jag tycker det är ganska mycket bra faktiskt. Sen har vi börjat lite sådär kanske med ut och jaga för mycket i början. Försökte smälla på vilket ledde till att han fick 4-5 frilägen där från mittsexan. Men sen har vi jobbat in i matchen i sista och lite för mycket slarv fortfarande med lite för mycket tekniska fel och så vidare. Men annars i stora hela är det bra. Mycket slarv, det är vad kommentatorerna säger lite grann också. Men du har gjort ett par mål. Vad säger du om din insats? Ja, det är väl i stort sett som lagets insats också. Det är okej och det är mycket slarv på mig med. Jag har 3 passmiss också och lite sånt. Va? Men det, bakåt är hyfsat bra som jag sa från både mig och hela laget. Så det, men det finns en del att plocka på nu i andra halvlek. Är det lite nerver i Sävehof nu? Nej, det vill jag inte påstå, men det är klart vi har kanske trott oss för mycket lite sista tiden om vi säger så. Vi har inte förlorat sedan 16 december nu innan Hammarby, så det kanske har blivit lite nervösa, men det är inget som ska hämna oss nu i fortsättningen. Okej, tack så mycket Jonathan Stenbäcken. Vi smyger bort till Thomas Forsberg och lyssnar med honom vad han har att säga om den första halvleken. Vad säger du Thomas om första? Ja, lite slarvigt och så, men i stora hela ganska okej tycker jag. Vi leder i alla fall och så här, vi hoppas att vi lägger in andra växel andra halvleken om det får funka okej. Men vi är bra bakåt och så här. Ses på. Hampus Elgan har gjort några mål på dig. Vad säger du om honom? Hur mycket har du koll på honom? Jag la en del fokus på Bovrud innan kanske det blir 10 sist. Men en duktig spelare och jag ska försöka rätta till andra halvleken. Så det är, ja, jag la lite tid på honom, men mestadels kanske på Bovrud så gjorde fler mål förra gången. Så vi får se. Inga mål av Boverud så här långt. Ni är lite förvånade, Robban och Stefan. Jag tappade snäckan så jag hörde inte om du avbröt mig, men det funkar eller? Välkomna tillbaka. 13-12 står det till hemmalaget. Medan Rustan går igenom vad de ska förändra och förbättra så sätter jag mig bredvid Jonathan Stenbäcken och undrar lite, vad säger du om den start ni har fått? Ja, jag tycker det är ganska mycket bra faktiskt. Sen har vi börjat lite sådär kanske med ut och jaga för mycket i början. Försökte smälla på vilket ledde till att han fick 4-5 frilägen där från mittsexan. Men sen har vi jobbat in i matchen i sista och lite för mycket slarv fortfarande med lite för mycket tekniska fel och så vidare. Men annars i stora hela är det bra. Mycket slarv, det är vad kommentatorerna säger lite grann också. Men du har gjort ett par mål. Vad säger du om din insats? Ja, det är i stort sett som lagets insats också. Det är okej och det är mycket slarv på mig med. Jag har 3 passmiss också och lite sånt. Va? Men det, bakåt är hyfsat bra som jag sa från både mig och hela laget. Så det, men det finns en del att plocka på nu i andra halvlek. Är det lite nerver i Sävehof nu?
Nej, det vill jag inte påstå, men det är klart vi har kanske trott oss för mycket lite sista tiden om vi säger så. Vi har inte förlorat sedan 16 december nu innan Hammarby, så det kanske har blivit lite nervösa, men det är ingen som ska hämna oss nu i fortsättningen. Okej, tack så mycket Jonathan Stenbäcken. Vi smyger bort till Thomas Forsberg och lyssnar med honom vad han har att säga om den första halvleken. Vad säger du Thomas om första? Ja, lite slarvigt och så, men i stora hela ganska okej tycker jag. Vi leder i alla fall och så här, vi hoppas att vi lägger in andra växlar i halvleken och får det funka okej. Men vi är bra bakåt och så här. Så ses på. Hampus Elgan har gjort några mål på dig. Vad säger du om honom? Hur mycket har du koll på honom? Jag la en del fokus på Bovrud innan kanske. Det blir 10 sist. Men är en duktig spelare och jag ska försöka rätta till andra halvleken. Så det är, ja, jag la lite tid på honom, men mestadels kanske på Bovrud gjorde fler mål förra gången. Så att vi får se. Inga mål av Bovrud så här långt. Ni är lite förvånade, Robban och Stefan. Ja, det är klart att man blir det. Om en spelare gör 10 mål i ena matchen så förväntar man sig ju att någon kasse ska trilla in i alla fall. Men så har det inte blivit. Det har inte varit Bovruds kväll. Vems kväll har det varit? Ja, det har varit Elgans kväll så här långt i så fall. Men man ska nog vara glad ändå. Men man är fortfarande med i den här matchen. Jag tror inte att Bovrud gör en sån för halvlek här igen som man gjorde i första. Så att det finns lite att ta på, men det finns också att ta på i Sävehof. Så att det blir en spännande andra halvlek. Absolut. Ska vi titta på hur det såg ut under den första. Där alltså Sävehof hamnade i underläge. Fredrik Pettersson. Väldigt bra inledningsvis i Hammarby. Kom bort lite grann mot slutet av halvleken. Om det borde på Sävehofs försvar eller på Hammarbys spel, det ska låta vara osagt. Åt andra hållet då. Inte så mycket att göra för Fritsson till att börja med, men så småningom jobbar han sig in i matchen och snappar han upp en retur ifrån målvakten Åström. Ja, det var lite bilder från första halvlek. Vi konstaterar då att Fredrik Pettersson, Erik Höglund och Hampus Elgan, 19 år, gjorde 3 mål vardera. Hampus, du ligger på 13:e plats i Hammarbys interna skytteliga. Är du överraskad själv över hur bra det gick? Ja, jag är överraskad över att jag har tagit det stora steg jag gjort och ändå ser att jag håller mitt spel på den här nivån. Det är jätteroligt. Det var ju en sekvens där du sprang rakt in i Jonathan Stenbäcken, 102 kilo. Hur kändes det? Nej, det är alltid kul. Kul att satsa, men ibland gör det ont. Ja, han blev ju utvisad, så att inget ont som inte får något gott med sig. Hörru du, hur ska ni vinna den här matchen då? Det är ändå seriesegrarna ni möter. Ja, vi ska gå ut när vi börjar matchen och få tag i den bakåt och fortsätta trycka på allt vi kan trycka, men fortfarande med lite hjärna. Ja, jag tycker framförallt att vi imponeras här uppifrån ifrån dina fantastiska satsningar i det breda spelet och det här obekymrade skyttet. Och nu när Bovrud inte får till det så är det du som får ta det ansvaret. Känns det helt okej? Ja, det är jätteroligt att få förtroende och få lite speltid. Det är jätteroligt. Är du nervös med tanke på matchens betydelse? Nej, det är bara kul. Det är roligt att få med när det ska avgöras. Ja, tack så mycket Hampus. Lycka till med det. Det var en väldigt skön inställning. Det gillar du va? Ja, men det är väl underbart att höra. Men man tänker att han inte är så gammal och har den här inställningen att det är härligt att satsa. Och härligt att ta lite stryk och vilja vara med när det ska avgöras. Precis så ska det låta. Ja, nu får vi se hur det låter hos Karin. Ja, precis. Jag står och väntar in Staffan här. Han är på gång. Han växlade några ord med Rustan här på vägen upp. Staffan, jag såg att du växlade några ord med Rustan på vägen upp. Vad snackar ni om? Han frågade mig om han skulle hinna kissa och det sa att han inte skulle hinna. Så det var inte så viktiga sak. Det är psykning mellan tränarna bara. Men du, ni ledde med 10-7. Vad var det som hände? Vi blir lite fantasilösa i anfallsspelet framförallt. Och bjuder in dem. Men så de får kontra in lite bollar tycker jag. Och vi är lite naivt anfallsspel. Vi går upp och skjuter mot 2 block i lite tidiga och enkla lägen. Och vad det beror på är väl lite trötthet och sådär. Men att det var väl det som gjorde det lite där tycker jag. Att vi Sävehofs vändning, men att de gick i kapp. Kort bara, Bovrud gjorde 10 mål senast. Han har inte alls kommit igång. Hur har ni snackat emellan? Skam den som ger sig. Det är så det låter? Jajamensan. Okej, tack så mycket Staffan. Det står alltså 13-12 för hemmalaget Sävehof i mötet med Hammarby. Dags för andra halvlek. Ja, jag undrar om Rustan han pinka. Vi får inte svaret på det, i alla fall inte nu. En rysare. Vi får hoppas att han kan hålla sig i alla fall.
Ja. Det är mycket man får veta när man tittar på slutspelserien i handboll. Och det gör vi. Vi kollar på den fjärde omgången. Det är fyra lag i varje grupp. De två bästa lagen går till semifinal. Hammarby har fortfarande chansen, medan Sävehof då, som leder gruppen, har det bästa läget. Hammarby har 5 poäng inför det här mötet. Sävehof står på 7. Sävehof som gick in i slutspelserien med 3 poäng. Enligt ett rankingsystem, Hammarby fick med sig en pinne. Och här har vi nu spel 5-6. I inledningen, eftersom Andreas Ungesson i Sävehof åkte ut efter 29-38. Och ni ser lagen rulla i nederkant av bilden. Överraskande skott ifrån Fridén, men bollen tar i stolpen. Åström reagerade väldigt sent. Ja, överraskande och dumt avslut skulle jag vilja säga. Att man tar ett sånt avslut efter 18 sekunder när man är med Emma Mera. Det handlar om att vinna tid eller döda tid så länge det bara går. Boverud i stolpen! Han börjar gråta snart. Det var tredje ramträffen. Han har 9 avslut, 0 mål. Ja, han springer faktiskt och småfina på tillbakavägen och känner väl också att det är ingen idé att gräva ner sig utan skratta åt eländet. Och har man fått med sig skam den som ges av sin tränare, så må det väl vara hänt att fortsätta skjuta. Vad säger du? Alltså, ska man verkligen fortsätta skjuta om man bränner 9? Ja, är du inne på banan, det är tränarens beslut. Och är du då inne på banan, så måste du ta de lägena som man spelar sig till och tar. I annat fall så är det tränarens roll att ta ut dig. Okej. Fridén till Berggren. Jag fortsätter så där för Boverud, så lär vi få se mer av killen vi intervjuade, Hampus Elgan. Bra försvarsspel där av Daniel Boverud som täcker bort skottet från Emil Berggren. Snart är det slut på utvisningen. Hammarby har bråttom här. Oj då, Nils Pettersson en bra bit utanför målet. Och då är Sävehof fullt lag igen. Och precis som förra gången när Hammarby var en man mer, så är det fördel Sävehof. Fritzson innanför. Det var en kontringspass det. Och vilket mål av Jimmy Karlsson! Nej, men jag tror jag drömmer. Ja, det är dåligt utkast allt för långt som Karlsson fångar. Och... han tittar inte ens på målet. Nej, jag tror till och med Thomas Forsberg drar iväg några svordomar innan bollen landar i mål. Han står också lite och inte tror att det här kan hända. Här är Jimmy Karlsson på väg rakt in i väggen och gör alltså tunnel på Forsberg. Mål av Fritzson, hans tredje mål. 14-13. Ja, du kan inte klaga på underhållningen så här långt. Erik Fritzson. Men Staffan Olsson var inne på det igen i pausintervjun här, att vi kanske inte orkar, vi får se hur länge vi orkar och sådär. Han reserverar sig lite grann för Hammarbys möjligheter att vinna den här matchen. Så känns det. Ungesson. Straffkast. 2 minuter Erik Höglund. Ja, det är också en härlig satsning till Ungesson som går för fullt på utsidan och får till och med sig en utvisning. Han ville väl ha ett godkänt mål, men han bedömdes vara nere innan han släppte bollen. Men jättesatsning och acceleration i det läget på utsidan 2. Hammarby byter målvakt på straffen. Det skiljer 13 år i åldern mellan Åström och unge Robin Hallberg som är 20 år gammal. Ska försöka ta den här straffen från Viktor Fridén. Fint. Och så räddar han Hallberg. Ja, vad skönt det måste kännas. Succé. Karlsson, Johan Pilfall, Daniel Boverud. Mm.
nere. Tyvärr för Fredrik Kreutz. Fridén. Ja, det är mycket missar här ett tag. Ja, nu är det missarnas match här och lite tekniska fel och starten ser likadan ut som vi hade i första halvlek. Overud till Falk. Ganska mycket kvar av Hammarbys utvisning. Daniel Våverud, Ungesson knuffar en kull Våverud och då går det ännu mera tid. Så måste det torkas på golvet också. Ja, Våverud spelar av ganska mycket tid här. Vad gäller utvisningen på Höglund. Överut. Ja, jag säger ingenting. Nej, han pressas här och tar ett avslut. Det är fel kille som hamnar i det avslutet då när passivitetsvarningstecknet kommer. Men han tar det i alla fall. Ja, men utvisningen är avklarad. Och Hammarby hade lite tur där för Jimmy Karlsson slängde iväg bollen mot Båverud som bara släppte den. Lät den studsa ut över sidlinjen. När avblåsningen för passiv kom så någon kontring kunde inte Sävehof komma med. Men de kommer med ett genombrott istället. Johan Jakobsson. Ett fint vändspel också med Fritzson som oroar här inne på linjen och får till det här breda läget som Johan Jakobsson distinkt sätter dit. Karlsson, Pilfalk, Fredrik Pettersson, duckar när bollen kommer. Alexander Stenbäcken, stolpe, returen ut till Sävehof och så Ungesson i mål. Nej! Han döms nere. Nej, han dömer mål. Ja, han gör det? Ja, det gör han. Han missuppfattade jag domarens tecken där. Som får målet. Det var ju skönt då. Han blev ju frånplockad sitt senaste. Hans första mål i matchen. Ja, då försöker Hammarby nu och sätta in Erik Höglund som är den vänstern att ersätta den till Albin Tingsvall och få lite annat spel och kanske det spelet man är mer van vid istället. Ja, Pilfalk tar avslutet. Inga problem för Forsberg. Kommer en ny kontring här och det känns som att Sävehof är på väg att ta ett fast grepp om den här matchen nu. In med Fritzson. In med Jonathan Stenbäcken. Stark uppställning på 9 meter. Starkast möjliga. Johan Jakobsson, Alexander Stenbäcken och Jonathan Stenbäcken kommer här. Sökte utspel på kanten till Robert Johansson. Hammarby fingrar emellan. Bra försvarsspel. Båverud passar fel. Ja, det är verkligen inte hans kväll. Här kommer Robert Johansson i kontring och då är det 4 mål upp. Och det är väl nästa timeout-läge, va? Han får hoppa upp på fel fot där, Robert Johansson, men det går bra ändå. Kanske bättre. Höglund, Karlsson, bra, ut på kanten till Kreutz som lobbar. Fredrik Kreutz. Det kändes som ett viktigt mål för Hammarby att känna att man är med i den här matchen. Annars hade man nog behövt ta den här timeouten som du föreslog, Robin. Och nu fick man den här lilla chansen att känna att man klarar av det i alla fall. Ja, det var ju verkligen momentum för Sävehof här som
med publiken i ryggen då. Publiken vaknar till i och med det där lilla rycket som Sävehof gjorde här. Från ett mål upp i paus till fyra målsledning. Rustan Lundbäck galen på domarna. Tycker att det ska vara frikast. Det blir inte det. Jimmy Karlsson gör det ju så bra. Där han släpper ner bollen och så tappar han fotfästet. Otur. Det var en jättelucka sen. Ja, han tappar lite balansen i luften. Kommer inte ner så som han vill. Han har gjort en fantastiskt fin fint att få bort försvaret. Men till och med han själv blir lite för överraskad. Sen ställde tyngdlagen till det. Jordens dragningskraft. Ja. Nej, det var otur för Jimmy Karlsson. Det hade ju blivit väldigt snyggt mål annars. Täckning innanför och straffkast för Sävehof. Ja, då är det väl bara att släppa in Robin Hallberg igen. Så ordnar sig det där för Hammarby. En av många 19-20-åringar i Hammarbys unga trupp. Nu ställs han mot Jonathan Stenbäcken den här gången. Och Stenbäcken ville verkligen sätta den där straffen. Titta, titta på den glädjen över ett straffmål. Ja, men det är en bra straff. Han går på den här skottfinten och väntar och väntar. Och det är Hallberg som inte vågar vänta tillräckligt länge. Och använder man med all kraft man har och skjuter ett skott uppe över arm och över axel. Och märker också hur skönt det var för Stenbäcken att få dit henne. Karlsson. Nej, inte mål. Forsberg hinner rädda. Ja, och Thomas Forsberg är genomgående den bästa spelaren på banan här och har stått för en väldigt stabil insats. Räddning från Mikael Åström som gör vad han kan för att hålla Hammarby kvar i matchen. Och hur gick det där då med Pilfalk? Som får en smäll rakt på det onda knät, såg du det? Ja, om det är knät eller om det är höger upp mot låret. Vi får hoppas att det är låret. Det skulle vara tråkigt om det är mot knät. Men ja, det verkar som du har rätt om man ser på hur han greppade skadestället. Ja. Men det tar tid för Johan Pilfalk att komma upp. Jag tror han får en kraftig lårkaka som smäller till ordentligt. Va? Ja, det verkar inte bättre. Här lindas det också. Över låret. Och då fortsätter skadeeländet för Hammarby. Ja, de två mest meriterade spelarna i laget är ju Tingsvall och den här killen, Pilfalk. Tillsammans med målvakten Åström och när då den andra skyttestjärnan här Bovrud inte har sin dag så kommer det här bli en lång resa om man ska kunna ta den här segern. Men han tänker spela med den där lindan verkar det som. Ett tufft beslut nu men det kommer vara ännu tuffare imorgon morgon. Ja, sen får ju Hammarby vila ända till på tisdag faktiskt så att kanske värt att chansa vad vet jag. Nej, den får gå ut och tejpa tycker domaren. Men det struntar Pilfalk i, han tejpar själv. Själv är bäste dräng. Det är 18-14 till Sävehof. Och det är mycket kvar av den här matchen, 20 minuter. Men just nu inte mycket som tyder på att Hammarby ska kunna matcha Sävehof. Pilfalk, Höglund. Skjuter Kreutz, Forsberg räddar. Står rätt placerad. Och räddar enkelt. Oj då. Johan Jakobsson ger bollen till Nils Pettersson. Hampus Elgan. Elgan med sitt fjärde mål. Han har gjort 12 mål på hela säsongen tidigare. Och trots spelarexporten i Hammarby efter de raka SM-gulden så fylls det på underifrån av unga spelare. Robert Johansson.
Och här utnyttjar Robert Johansson det han ska. Ett bra upphopp och fäller ut sin långa arm och använder det. Då är det omöjligt för Åström att komma ut så långt utan att öppna en annan lucka i det korta hörnet. Och här använder han och gör det som han ska göra. Och han gör 19-15. 19-15 är alltså ställningen och det har gått 11 minuter och 55 sekunder när Forsberg räddar på nytt. Ja, här är ett övertag nu på Hammarbys skyttar. Robert Johansson, korta hörnet. Ja, nu måste det väl komma i timeout. Som ändå hade en hel del missar i första halvlek. Pilfalk, Elgan och Pilfalk i ribban. Ut med bollen går Fredrik Pettersson och du säger va? Ja, de konstiga målen står ju verkligen Hammarby. Kolla här, kolla här. Alexander Stenbäcken. Han stack ju på kontring för han trodde ju att hans lagkamrat hade bollen. Ja, och den här gången är det Thomas Forsberg som faktiskt står och skrattar tillsammans med tränarna på bänken. För han tror inte man kan uppleva två sådana mål på en match. Här är först tunneln från Jimmy Karlsson och sen det här. Ja, och Robert Johansson leder sin match i matchen mot Mikael Åström. Solklart nu. Sex mål. Pilfalk gör stegfel. Inget mål sen. Pilfalk går tillbaka. Tycker att han borde ha fått någonting. Ja, att han inte skulle ha fått någonting kanske. Det bedöms som ett stegfel när man gör en så kallad omvänd stegersättning. Och man är mycket upprörd i Hammarbylägret över det. Ja, vad tycker du? Nej, jag tycker att det såg ut som en perfekt omvänd stegersättning. Ser ju då lite annorlunda ut. Jag tror snarare att det är där domaren reagerar. Men rent regelmässigt vill jag säga att det är helt riktigt utfört. Ja. Ja, det är därför han är lite brydd. Stenbäcken, Albrektsson. Frikast blåst för Sävehof. Domarna är inte helt överens där. Nej, den måldomaren dömer då. Hammarbyboll och plandomaren dömer i det här fallet Sävehofboll och han fick sin vilja igenom. Hampus Elgan tycker inte att det där är straff, men det tyckte domaren. Domare M. Ja, Hammarby lite otur med domsluten. Och domarna konfererar. Gattas Malki och Marcus Winberg. Ja, då får Viktor Fridén chansen igen då. Åström står kvar i målet och han står inne på mållinjen. Fridéns första mål i den här matchen. Ja, och det är också lite ovanligt. Också en go-getter av Ryan Viktor Fridén. Men han har inte heller kommit till i matchen och de gånger han har gjort det varit lite för enkla avslut. Och nu kommer då den timeouten som vi har eftersökt den sista minuten. Ja. Men då är det sex bollar ner. Nu måste vi upp lite. Nu är vi har något oflytt med något avslut. Annars är det fortfarande lite för naivt där framme. Vi måste gå in och ta och smälla och släppa vidare på de här bearbetningarna. Bakåt nu spelar vi 2-4. Nisse och Dolk där framme. Böjt om. Båda rörliga till att börja med, inte person eller positions, utan över på sida. Pilen Daniel bakom. Pettersson byter anfall försvar. Med Dolk. Med Dolk. Höglund 1-2. Höger.
Kliv och tugg så får du med Johan tillbaka. Nej. Nej. Gör du det. Ja, Hammarby som kommer ställa om sitt försvarsspel och gå ut och spela 4-2. Det betyder att vi skickar ut två stycken offensiva försvarare. Man kommer alltså inte spela punkt till en början utan röra sig lite mer fritt för att störa bollbanan och göra det lite mer svårinläst för Sävehof-försvaret. Och på så sätt försöka komma in i den här matchen och få tag i de där lätta bollarna eller försöka få Sävehof att ta förhastade avslut i fel läge. Och Daniel Boverud är kvar på bänken i Hammarbys anfallsspel. Pilfalk, Fredrik Pettersson sitter fast hos Ungesson. Bra gjort av Ungesson att klara av och hålla emot Fredrik Pettersson i det läget. Hampus Helga, Pilfalk tappar bollen. Alexander Stenbäcken. Pilfalk ser lite trött ut. In med Boverud i försvar. Ja, hinner Hammarby inte ställa om till sitt 4-2 förrän målet kommer. Ja, och det utnyttjar ju Stenbäck och han ber här om ursäkt för att han drar den lite för nära huvudet på Åström. Men han tankar sig igenom och sätter in hela sin kraft. Det blir lite för många byten där, anfallsförsvar i Hammarby. Ja, man har alltid problemet hela tiden när man behöver byta en eller två spelare. Och Sävehof inte lyckas utnyttja det till fullo, men nu klarar man av att ta det där lilla extra steget och använda också det trycket som vapen. Ja, Hammarby avblåst igen i offensivt läge. Missar någon som. Det går 3-16. 16,5 minut. Ja, det var ett märkligt inspel. Men han har lite tur där. Pilfalk för bollen tar på Sävehof-fot. Men den hade Fredrik Pettersson aldrig kunnat fånga. Han var inte med på det. Nej, och det är väl inte de här inspelen, studsinspelningen mot fötterna som är Fredrik Petterssons bästa läge. Utan spelar de hellre i höjden och mot en hand där är han stark att hålla emot. Men inga studsinspel. Erik Höglund får hjälp av Fredrik Pettersson att snickra dit det där målet. 23-17. Men Hammarby har alltså bara gjort 5 mål. 23-17 i ställningen. Ingenting annat. Fridén. 24-17. Nu får man också till ett betydligt bättre spel här från Sävehof. Och det är lägen från båda kanterna och det är lägen i mitten och det är spärrar. Och man får till hela flytet i spelet och man känner väl nu att man har kommit över den där gränsen när det känns farligt och man har hittat hem till sitt spel igen. Ja, nervpressen har ju släppt. Ja, helt klart och det märks ju då i sättet man spelar och sättet man tar sin avslut och orkar vänta ut målvakten och orkar vänta ut till motståndaren. Ja, det är en väldig skillnad mot första halvlek då det var stundtals krampaktigt. Där rädslan för att förlora faktiskt fanns hos Sävehof-spelarna. Den är borta nu. Och nu känner man igen dem. Titta här hur de leker, men då räddar Åström. När Erik Fritzson får ett kanonläge. Liten slidning där av Mikael Åström. Och Daniel Boverud får inte spela anfall. Hampus Helgan fintar, skjuter i mål! 5 mål! Hampus Helgan. Vi har spelat 19 minuter. Viktor Fridén. Stenbäcken. Johansson. Och så Fritzson igen då. Skjuter högt den här gången. Ja, nu får man så många lägen att det är 2-3 spelare som kan ta den. Man väljer att spela vidare till och med Johansson och, som är i stort sett igenom och väljer att släppa bollen vidare till Fritzson och bra snurr på bollen. Ja, det nya försvarsspelet har inte varit någon större succé. Nej, med sin rörlighet och så har Sävehof löst det här på ett alldeles utmärkt sätt. Man kommer inte till med det man ville och försöka få tag i bollen.
Erik Höglund skjuter igen. Den här gången är Forsberg med ner i hörnet. Nils Pettersson. Räddning Forsberg. Alexander Stenbäcken. Johan Jakobsson. Grym satsning. Minuter kvar, 8 mål upp för Sävehof och Hammarby har gett upp den här matchen. Ja, det känns som man också har märkt att motståndet är övermäktigt idag och man gör inte sin bästa match. Och då vet man och har märkt nu att man har inte med den här matchen och segern att göra. Nils Pettersson gör sitt första mål i matchen. Nils Pettersson, alltså vänsterkanten. Här har vi får ladda om till på tisdag. Ystad borta. Emil Berggren. Jakobsson. Försvarsmetodiken som man använder här då när man flyttar ut de här två spelarna som inte är positionsbetonade är ju att när bollen går över på ytternian och ner så flyttar man över och tar de nästa två spelarna så man har olika spelare hela tiden och på så sätt är det betydligt svårare då. Eller meningen att det ska vara betydligt svårare men sen var ju löst det på ett bra sätt. Hampus Elgan ut till Pettersson och då räddar Forsberg. Han får inget riktigt upphopp där Pettersson och hamnar i tidsnöd. Och då kan Forsberg rädda. Och nu får ni se klockan i bild också, då är det roligt. Det kan vara bra att veta hur mycket tid det är kvar även om det är av akademisk betydelse nu. För det här släpper inte Sävehof. Oj då, Emil Berggren får en arm runt halsen. Är det ingen utvisning? Däremot är målet godkänt. Pinfalk. Han lobbar, men Forsberg hinner upp bollen. Ja, det får han. Han ger inte upp den bollen utan kommer in och sen så kämpar han sig tillbaka. Och lobben blir då bra i höjd men inte i kraft och hinner inte och klarar sig inte över mållinjen. Nej, felet är ju att den studsar före mållinjen. Och då kan Forsberg hinna upp bollen. Stenbäcken. Till Stenbäcken, Alexander till Jonathan, inte fritt så mycket bra. Fångar han bollen med en hand och stänker dit mål för Sävehof. Just den här viktiga känslan för Sävehof nu att tajmingen stämmer igen och man hittar det här samarbetet 2-2 är viktigt för vidare spelet i den här slutspelsserien och det är den semifinalen som Sävehof kommer att delta i. Båverud, ska han göra något mål? 10 målskytten från Eriksdalshallen, det är frågan. Höglund, Hampus Elgan. Han har gjort 5 redan. Vi kan väl önska oss att Båverud ska få göra det där målet och gå härifrån, men en positiv sak ifrån matchen i alla fall. Höglund, en armbåge i ansiktet. Unge som åker ut. Hans andra utvisning. Ja, den såg i sig solklar ut och han träffar honom mot halsen även om man protesterar vilt. Ja, det känns lite märkligt. Men ut åker han. 6 minuter kvar. 1 mål har Hammarby gjort på 4 minuter 6-5.
Elgan. Forsberg räddar. Vi ska få Thomas Forsberg. Hög lägsta nivå. Stabil matchen igenom. Som försöker knorra bollen runt Robin Hallberg som får chansen här när Åström sparas. Båverud skjuter på Forsberg. Hammarby boll. Men det är tredje slarviga avslutet av Fritsson som inte jobbar sig igenom sina avslut utan vänder sig om och vänder och skjuter för snabbt eller fintar och drar den för tidig knorr. Och det är lite okoncentration nu som man i och för sig kan tillåta sig just nu, men sammantaget är det ingenting som är hemma nu på det här, i det här slutspelet om man vill komma långt. Elgan, stegfel, hoppar upp, vet inte vad han ska göra av bollen. Då blev det knas. 4,5 minut kvar och 6-5 spelet i Hammarby ikväll är bedrövligt. Det är riktigt dåligt. Inte genomtänkt och individuella misstag. Ja, det är väl egentligen bara en sekvens som har varit riktigt bra där man har utnyttjat övertaget på ett taktiskt och på ett bra sätt. Ja, det där målet är inte godkänt. Övertramp. På Berggren och då kommer Hammarby i en ny attack. Snart är utvisningen avklarad och då blir det kantavslut. Och då går det så att Nils Pettersson gör sitt andra mål. Då Hammarby gjort två mål i alla fall i spel 6-5. 28-20. Hammarbys försök att flytta ut och ett annat aggressivt försvarssystem funkar bättre, men ja, inte här utan det löser. Sävehov blir också med ett övergångsspel och friställer Emil Bergen på linjen. Sävehovs tränare Rustan Lundbäck jobbar med detaljerna in i det sista i den här matchen. Han satte sig och kollade utklassningen i Stockholm på DVD ett par gånger. Och rättade till en del saker. Det gick ju bra till slut. Höglund skjuter. Men... Stenbäcken, Emil Berggren, Jonathan Stenbäcken, frikast över hål. En publiksiffra, 811 åskådare i Partillebohallen. Båverud, nej, utanför. Kontringspass, Robert Johansson, och så räddar Hallberg, det är mycket bra gjort. Elgan låser Erik Jakobsson sen. Ja, det är ett mycket härligt utkast av Forsberg. De har inte fått sett mycket av, men en av elitseriens absolut bästa målvakter på de här utkasten. Och idag matchens bästa spelare. Emil Berggren. Fyra mål. Och ett uppgivet Hammarby släpper igenom det mesta nu. Det kan inte vara roligt att vara målvakt på. Ja, det svänger om den här sporten. 34-24 till Hammarby i förrgår.
Nu 30-20 till Sävehof. Ribbträff Höglund. Pettersson fångar in Jesper Nilsson. Fritsson får vila. Ja, det är svårt att vinna handbollsmatcher om man bara är 20 mål. Jag vet inte ens om det är möjligt. Jonathan Stenbäcken utanför. Det är 5 sekunder kvar. Ska Daniel Båverud få göra något mål? Då måste de ge bollen till honom. Nej, det blir Höglund istället. Och där är tiden ute. Det blir 30 mål för Sävehof, 20 för Hammarby. Som var chanslösa i andra halvlek. Varför då? Ja, det var man klarade, kommer inte till rätta och får stört Sävehofarna med sitt försvar som man ville. Man kommer inte åt de lätta bollarna och Sävehof har gjort hemläxan och står betydligt bättre i försvaret och tvingar dem till att ta svårare avslut. Även om Bovrud missar en del så är det också ett Sävehof-försvar som gör ett betydligt bättre jobb idag än vad man gjorde sist uppe i Stockholm. Ja, Hammarby gjorde 8 mål i andra halvlek. 8 mål på 30 minuter. Ja, det är självklart alldeles för lite. Och så som matchen såg ut så blev det en väldigt klar seger efter en något ryckig och nervös första halvlek från Sävehofs del. Så tror jag man är mycket nöjd över och lättad över inte bara vinster utan sättet man hittade sitt spel igen. Och det är väl det som blir viktigt för framtida spel också. Ja. Vi ska strax få kommentarer ifrån det segrande laget. Pressen släppte i andra halvlek. Spelet hittades. Och Hammarby lite för bräckligt. Lite för svagt för att kunna matcha starka Sävehof. Och här får Thomas Forsberg blommor. Hammarby fick Hampus Elgan utsedd till bästa spelare. Och då nickar instämmande. Jag nickar verkligen instämmande med båda utnämningar. Jag tycker att Elgan var ju den behållningen vi hade av Hammarby idag som annat inte kom upp i den formen vi är vana att se dem. Och Thomas Forsberg, den såg vi redan under matchen att det var matchens bästa spelare. Ja, så är det. Nu kör vi kommentarer. Karin, varsågod. Jajamensan, Robert Johansson. I förrgår så förlorade ni med 10 mål. Ikväll vinner ni med 10 mål. Varför? Klart hemmaplan och vi har bestämt oss nu efter den lite snöpliga förlusten här dagen att nu gör vi allt för att ta hem den här segern och skaffa ett jävligt bra läge för att ta oss till semifinal. Så att ja, vi är lite bättre där idag. Vi gör det lite noggrannare alla våra rörelser. Det är väl det som gör det. En hel drös mål ifrån dig. Ja, det släppte lite där i andra halvlek ett tag. Det var skönt. Jag tyckte det känns bra liksom, men jag hade lite otryckt när jag tappade bollar i början här, men det är skönt. Släppte lite, säger du, för din egen del i andra. Var det så överlag hela laget att det var lite nervöst inledningsvis och sen så kom ni igång i andra? Ja, det är klart att det är lättare att spela i medgång. Och vi har gått bra hela säsongen och vi har inte varit vana vid att spela så mycket motgång. Och det var väl kanske en av anledningarna till förra matchen att vi förlorade. Vi var mycket hamnade underläge tidigt och var inte så vana vid att spela med den pressen och stressen. Och idag lyckades vi behandla det lite bättre och hamnade underläge i början men tog det lugnt och jobbade oss sakta i kapp. Och sen så kan vi spela med lite längre och bättre anfall i andra halvlek så löser det sig bättre. Nyttig förlust senast alltså? Ja, det kan man säga. Du får gå in och vila i omklädningsrummet. Jag kommer ner till er och så ska vi ta den här matchen i mål ska jag säga. Vi ses alldeles strax. You
åkt upp till McDonalds fyra om det förstås. Livet har sina goda. Karin till Gede. Men ni kommer komma ner eller? Ja, det tar några minuter till. Okej. Karin till Gede, hör du mig? Jag får inte kontakt med bussen. Kommer därifrån. Ja, vad bra. De är fortfarande kvar där uppe. Vad har vi kvar på reklamen? Mm. Ska vi säg till Gede sen när han har tid. Men de är på gång. De kommer snart. Vi ska väl snacka med Erik Fritsson. Men de är på gång. Jag träffade målvaktstränaren här. Kan du sticka och hämta dem? Är du snäll? Vad sorger det? Mm, är det något speciellt jag ska ta upp med honom? Ja. Men ska jag ta rustan istället då? Mm. Är det något speciellt du tycker att jag ska, liksom Fritsson får väl ge sin syn på hur skönt det här var och sen hans egen insats? Ja. De har väl säkrat seriesegern nu kan man väl säga. Kvartfinal eller slutspelsseriesegern. Okej. Okay. Vad ska man säga? Men nu kan man väl säga att det ska mycket till för att ni inte ska ta er till semifinal. Vi är ju bortblåsta. Helt jävla borta. Nej, det... De ska komma. Han sa det, att de är kvar där uppe några minuter. När tror du de kommer? Jag kommer nog om några minuter. Jag står här och skriver autografer. Ja, vad ska vi göra då? Okej. Okay. Jag ska gå upp dit. Ja. Ja, mikrofonen då. Hej. Jag springer upp på micken här. Tillbaka till Partille. Sävehov har besegrat Hammarby med 30 mål mot 20. De vann andra halvlek, Sävehov alltså med 17-8. Så det var en utklassning med besked, ja. Stefan, från Sävehovs sida. Ja, det får man säga. Det var väl det här Sävehov som man är van att se, framförallt i andra halvlek. Första halvlek som innefattade mycket tekniska fel och inte så bra tajmade övergångar och spel från Sävehovs sida. Och ett Hammarby som ändå höll emot, men sen klarade man inte av när Sävehov hittade hem då till det spelet som man har haft hela säsongen egentligen. Nu
Karin med lite segrarintervjuer. Jajamensan, närmare bestämt Erik Fritzson. Vilken seger ikväll, lite skillnad mot i förrgår. Hur skön var den här segern? Väldigt skön. Ja, som sagt, det är en jättestor skillnad på oss idag och i söndag. Så att det kan vända så fort, det är konstigt med idrott. Ja, vad beror det på? Ja, det är nog, till syvende och sist är det nog inställning som gör det lite. Att vi inte är beredda att offra allt vad vi har i varje situation. Och då är Hammarby för bra. Så att idag är viljan betydligt bättre. Vad säger du om din egen insats? Ja, så där idag. Jag missar lite för mycket tycker jag. Men det var godkänd för. Om vi blickar framåt nu då. Nu ska det väl ganska mycket till här om ni inte tar er till semifinalen. Ja, nu ska vi nog ska mycket till. Vad skönt att få tillbaka den här 10-målsegen också, för nu om Hammarby ska ha en chans så måste vi förlora 2, de vinna 2, så ska de ta en massa mål på oss. Så att, ja, det är skönt, vi kan slappna av lite mer. Förmodligen kommer rösten driva på lite mer, kanske hårdare på träningarna nu. Men jag tror att det också, även jag tror vi vill se till att vinna gruppen. Så att, vi behöver väl 2 poäng till tror jag för att och ta segern om jag inte har räknat helt galet förmodligen. Vi ska alldeles strax titta på resultat och tabell och sådär. Men du, ni kan inte slappna av för mycket va? För det var kanske det som ni gjorde när ni spelade i Eriksdalshallen. Ja, det är helt rätt. Och även för framtiden, även om det blir semifinaler då, så det är viktigt för oss att ha med oss en god känsla från de här kvartsfinalserien. Så att, det är lite roligt att ha förlorat de 2 sista i kvartsfinalserien. Så att, det är viktigt med mental känsla. Tack så mycket Erik Fritzson, Robban och Stefan. Ni har lite tabeller och ska ta det här i hand. Ja, just vi har kanske inte runda tabellen här, men de lär komma i bild så småningom. Det finns ju en del att prata om, det finns ju lite höjdpunkter också ifrån den här andra halvleken. Det här tycker jag är halvlekens höjdpunkt. Vad säger du? Ja, det är det verkligen. Det här ser man ju inte ofta då. En Forsberg i målet som släpper till den här och drar iväg några svordomar också. Så det var några lustiga situationer. Jimmy Karlsson som inblandade i nästa också, men där får han inte ordning på sig själv och sina ben. Jonathan Stenbeckens kanonstraff uppe i krysset. Symptomatisk för den här halvleken. Och så Robert Johansson då, kantspelaren som blev bästa målskytt med sina 6 mål. Hammarby för tunt framåt i andra halvlek och kanske var det så som Staffan Olsson sa. Att det inte fanns så mycket kräm i ryggsäcken. Men det där målet, underligt, det är med faktiskt, Fredrik Pettersson. Och så var det väl Hampus Elgan. Det stora utropstecknet i Hammarby ikväll. Fritzson! Ja. Det var en exposé där över olika mål. Vi fick ju se Fredrik Pettersson göra mål. Det var ju ett märkligt mål när Sävehof stack på kontring. Och alla trodde att Sävehof hade bollen, men det var du som hade den, Fredrik. Ja, precis. Stämmer. Det var väl skönt att göra sånt enkelt mål i alla fall. Ja, nej, det var lite svårt att göra mål i andra halvlek. Ni gjorde 8 stycken. Varför blev det så få Hammarby-mål i andra halvlek? Jag vet faktiskt inte, men det kan bero på att vi inte riktigt orkade. Vi har gått runt på ganska få folk och match för bara 2 dagar sedan. Och vad är den stora skillnaden på matchen idag som du ser det på den som ni spelade i Eriksdalhallen som ändå var med samma spelare men en helt annan utgång? Ja, jag vet inte, vi kom inte riktigt upp. Vi började ändå helt okej. Men sen tappade vi alldeles för lätt i försvarsspelet och de gjorde enkla mål på både kontringar och andra fas och sådär. Och vi orkade inte kontra lika lätt som vi gjorde förra matchen. Det blir lite kämpigt att göra mål också, Fredrik, när Boverud inte lyckas med skyttet. Han gjorde ju 10 mål senast, sköt en 10-11 skott idag och gjorde inte ett enda. Då blir det svårare för dig också inne på linjen. Ja, jo. Då blir det lite att de kanske backar ner lite och det blir mindre luckor för mig. Hörru du, hur ska ni ta er till semifinal nu då? Vi får ju se till att vinna de 2 sista matcherna här nu. Och de möjligheterna bedömer du som goda eller mindre goda? Nej, jag skulle säga att de är ganska goda ändå. Trots alla skador i laget? Ja då, om vi bara får vila och verkligen kommer upp i fokus. Hörru du, Staffan var inne på att ni kanske var lite tröttkörda. Var ni verkligen så trötta som ni såg ut i andra halvlek? Det kändes ändå i halvlek som att vi var ganska pigga. Men sen la Sävehof in en andra växel i andra halvlek där. Och vi hakade inte på från början och tappade matchen.
Okej, det var klargörande. Tack så mycket, Fredrik. Nu kanske vi ska titta på den där tabellen i alla fall då. Så här ser det ut i slutspelsseriens grupp 1. Sävehof Hammarby 30-20. Imorgon Malmö Ystad. Sävehof har 9 poäng. 3 bättre än Ystad. Ni hörde ju Fritzson prata om att vinna gruppen. Det tyckte de var viktigt och det lär de väl kunna greja eftersom Malmö är avhängt och kanske inte så motiverat. Det är Malmö som är nästa motståndare för Sävehof. Slutspelseriens grupp 2 bjuder på ett mycket intressant möte mellan Alingsås och Drott och så möter avsågade Skövde Guif. Så ser det ut i den här slutspelsserieomgången. Nu, Karin. Och vad det gäller kommande handboll så ser det ut som följer att redan på torsdag så är det dags för mer handbollare i TV4 Sport när vi sänder damernas EM-kval Sverige mot Ungern med retur på söndag. Och mer elitseriehandboll det blir det nästa tisdag då den viktiga matchen Ystad mot Hammarby. Nu säger vi tack för ikväll.